Men var är det bäst? Och var trivs man allra som bäst? Jo, trivsamma Tyresö, ostkustens pärla i solregn och snö. Trivsamma Tyresö, Tyresö. Land ska med lag byggas. Lagar är till för att följas. Trycket från de bostadssökande ökade. Den 16 december 1959 antog riksdagen Lex Bollmora, varmed namnet på denna del av Tyresö var inpräntade i svenska folkets medvetande i allmänhet och hos kommunens personal i synnerhet. Den konkava staden kallade en av skaparna, stadsarkitekt Bo Salin, Bollmora, efter idén om att i centrum av den gamla Myggdalen så finns låga radhus och villor i lummiga trädgårdar med höghus på de inramande höjderna. Välkommen till Bollmora, trivsamma Tyresös trevliga centrum. Med varuhus och alla branschers butiker, restauranger och kiosker. Frisörer för damer och herrar. Bibliotek, post och banker. Skomakare som blir i lästen. Glasmästare för konst och för fönster. Tandläkare, vårdcentral och apotek. Gymnastik för den som gympar sig till formen. Ungdomsgårdar. Gymnasium. Kyrkor och församlingscentrum. Och så finns det Vita huset. Det stora kommunhusets namn i folkmun. Bollmora var ett begrepp som under den värsta inflyttningsruschen i slutet av 60-talet och början av 70-talet hade fått lite dålig klang. Rulltrappan upp till Domus och till bron över Bollmoravägen. Och tanten heter den åttkantiga byggnaden i andra änden av bron. Nu är det 1989, så här har Bollmora sett ut under 80-talet och större delen av 70-talet.
Vindtunneln eller blåshålet kallades denna tunnel eller passage. Här är slutet på vindtunneln. Den här platsen ligger alldeles utanför nuvarande centrums norra entré. Bollmoravägen. I bakgrunden ligger hantverkarhuset. En fristående barackliknande byggnad. Forellen heter Bollmoras biograf, vars salong fungerar som Forellskolans aula på dagarna. Man har 4 föreställningar i veckan.
En friluftsscen ligger alldeles utanför biografen. Att bion bara kan ha öppet 4 dagar i veckan beror kanske på att videofilmer som man kan hyra har tagit över tittandet på film. Här, i hantverkshuset, har man i stort sett öppet hela dygnet. Bollmoravägen till vänster i bild. Och tanten och gångbron över Bollmoravägen. Parkeringen under Domus. Och tanten.
Flera företag fick flytta till tillfälliga baracker som var placerade mellan centrum och bioforellen. Parkeringen mellan centrum och platsen där LM Ericsson ligger. Det området kallas för masten numera. LM Ericsson hade en radiomast där. Ishallen. Björkbacken i bakgrunden. Här på Bollmora centrums baksida har ombyggnaden redan startat. Tunneln under Bollmoravägen är tillfälligt avstängd. Bollmora kyrka i bakgrunden. Från Vättinge gårdsväg mot Pressbyråkiosken vid centrum. År 1991, om cirka 2 år, så kommer ett nytt centrum att stiga upp ur spillrorna av det gamla. Medan tonerna till trivsamma Tyresö klingar ut, framförd av Jörgen Thoresson. Så tar vi en sista titt på gångbron över Bollmoravägen och Tanten och bussterminalen. Om några dagar så är detta ett minne blott. Ja visst är det bra, ja här är det bäst. Ja, här trivs man allra som bäst. Ja! Trivsamma, trivsamma Tyresö. Ostkustens pärla i sol, regn och snö. Trivsamma, trivsamma Tyresö. Tyresö.